pratar om. Ja, det ska jag göra. Ja, välkomna till en kväll om hjärnkontroll. Detta ämne som så ofta har varit, som har fått alldeles för lite uppmärksamhet, men ofta varit relaterat till konspirationsteorier och även science fiction. Men i själva verket varit ett statligt projekt under 60 år som har utvecklats bakom så kallat maktens murar, FOI:s sekretess. Mitt namn är Robert Näslund och jag ska ge en förklaring av det ämne som den amerikanska senatorn John Glenn hade till verksamhet under sina sista 3 år som politiker och i sitt avslutande tal i senaten 1997 beskrev som en av de viktigaste frågor vi lever med i våran värld. Tekniken att med fjärrkontroll komma i direktkontakt med människans hjärna uppstod i samband med att superdatorer utvecklades under 1940-talet. Från inledningen grundades tekniken på implantat i människans hjärna, då elektroder, tvåvägs radiokommunikation där den utsända våglängden kan vara programmerad med påverkan. Den returnerande går tillbaka med biologisk information som superdatorn kan sammanställa och analysera. De första artiklarna om den här tekniken publicerades i New York Times i december 1948 när den amerikanska professorn Norbert Wiener publicerade boken Cybernetics och därmed myntades också cyberbegreppet. Det kan vara extra intressant att veta varifrån det kommer. Tekniken kom att kallas för biomedicinsk biotelemetri, som är den medicinska benämningen. Telemetri står för fjärrmätning. Andra termer var biocybernetik, hjärna-datorteknologi eller människa-systeminteraktion, vilket är den svenska statliga benämningen av den här tekniken. De första experimenten, det här är något som kommer utmana vår förståelse av medicinsk etik i synnerhet och läkarnas verksamhet. Men det finns en väldigt stark dokumentation om detta. De första experimenten som tog plats med den här tekniken, som vi kan dokumentera, skedde på Karolinska sjukhuset 1946. Och då implanterade man elektroder i människors hjärnor utan, eller på samma premisser som idag, utan personernas egen kännedom om det. Och utnyttjade dessa människor i medicinska experiment med den nya tekniken. Redan från 1950-talet, det här är ett halvt århundrade sedan, så var det här omfattande forskningsprojekt som organiserades bakom dåvarande försvarsforskningen som då hette FOA, som då har varit kunskapsbank, innovatör och dragit upp värderingarna och utbildat läkare och professorer för att utveckla det här projektet. Nu har militärforskningen bytt namn till FOI och förklarar i sin verksamhetsberättelse för 2011 att deras målsättning är att styra människans kognitiva funktioner under hela livstiden. Kognitiva handlar om tänkande och förstånd. Det med superdatorerna som man kunde utveckla det stora hjärnprojektet som den här föreläsningen kommer handla om. 2 år senare, det vill säga 1953, den 3 april, hade New York Times
artikeln Scientists use electrodes in brain. Och från den så kan man förstå att redan från den tiden, 1953, så kunde man överföra både min tankar och sinnesfunktioner via fjärrkontroll. Jag ska citera några rader från den. Patienters hjärnor, skrev man, är uppkopplad till undersökning med hårlika elektroder med ny teknik, rapporterades från Mayo-kliniken idag. Forskarna sa att genom djup kontroll och elektrisk stimulering har helt nya områden av undersökningar öppnats upp för grundläggande funktioner av den mänskliga hjärnan som minne, tanke, handling, syn och lukt. Och det var en artikel som publicerades den 3 april 1953. Och ännu idag så är det här något som inte omtalas ens i, ja, inte massmedia och inte heller i de populärvetenskapliga tidskrifterna. Professor John Lilly utmärkt information i sina memoarer som heter med titeln The Scientist, publicerade 1978. Och där nämner han att han 1953, återigen någonting helt fantastiskt för så lång tid, 58 år sedan, blev kallad till ett sammanträde med chefen för the US Mental Health Institute, som ombad honom att förlägga sin forskning med delfiner och schimpanser, elektroder i deras hjärnor, bakom CIA:s sekretess. Men han vägrade. Och svaret som han gav till generaldirektören publicerade han också i sina memoarer. Och det säger en hel del om hur den här tekniken har utvecklats och hur långt utvecklingen hade gått redan 1953. Dr. Raymond, som använde vår teknik i Paris, visar att den här metoden med stimulering av hjärnan kan appliceras till människan utan hjälp av neurokirurg. Han gör det på sin klinik. Det betyder att vem som helst med de rätta verktygen kan utföra det mot en person i det dolda utan några synbara tecken på att elektroder insatts. Kommer den här tekniken i händerna på hemliga säkerhetstjänster kan det få en total kontroll över en person och kunna förändra hennes uppfattningar extremt snabbt. Ja, så långt hade den här tekniken gått redan 1953, det vill säga att CIA hade inlett sina samarbeten med kirurger utomlands, i det här fallet Paris, som implanterade deras elektroder omärkligt och osynligt i patienters hjärnor. Det här är alltså något som publicerades i Science, tidskriften Science. Han sa, i alla fall kan vi sedan skåda tillbaka till koncepten om mänsklig frihet, rätten att välja och normer om mänsklig individualitet som en historisk kuriositet, vilken en gång existerade som en kulturell tillfällighet av värderingar i en förvetenskaplig civilisation. Ja, det är skrämmande ord. De innehåller ju i själva verket någonting mycket mer avskyvärt än vad gamla traditionella diktaturer representerar.
och att det projektet har utvecklats med statliga beslut ända upp i regeringen. Ja, det är en skräckhistoria. Det här var något som den svenska försvarsforskaren P.M. Persson tog upp i en artikel i FOA-tidningen 1965 under rubriken Biotelemetri. Där skrev han: ordet telemetri kommer från grek tele som betyder fjärran och metri som betyder mäta. På svenska skulle därför telemetri kallas fjärrmätning. Telemetri kan betecknas som läran om överföring av data som normalt sett inte är tillgängliga. Det äldsta och mest använda radiosystemet är FM-FM-systemet. Det standardiserades redan omkring 1950 i USA. En väsentlig del av biotelemetrin omfattar överföringen av data. Detta sker huvudsakligen med hjälp av inopererade transmitters. Tekniken har utvecklats mycket långt inom den svenska medicinska forskningen. Vad som egentligen hade utvecklats mycket långt inom den svenska medicinska forskningen var ju övergreppen på patienter i vars hjärnor eller huvuden man hade implanterat transmitters. Och detta var någonting som då vid den här tiden skedde till stor del under operationer när patienter var nedsövda. Dr. José Delgado, som jag tidigare nämnde, som hade varit, som omtalades vid i New York Times, utgav 1967 forskningsrapporten Man's Intervention in Intracerebral Functions. Och i den skrev han att elektroder implanterades i patienter vid alla större sjukhus runt om i världen. Jag ska citera några ord från den forskningsrapporten. Implanterade elektroder i människor används nu vid alla stora sjukhus. Närvaro av elektroder i hjärnan är inte skadlig eller ens otrevlig och patienterna lever ett fullt normalt liv i sina hem. Från den experimentella synpunkten kräver beteendeundersökningar individuell frihet. I följden av den trenden har vi börjat påverka sinnets psykologiska reaktioner och vetenskapliga undersökningar har kommit fram till att vi kan experimentera med hjärnfunktioner ansvariga för utveckling och upprätthållande av specifika beteenden och mentala funktioner. Ja, det här var ju då någonting som patienterna, som man kallar dem för, inte hade den minsta aning om att de hade blivit implanterade med och att man använde dem för undersökningar, experiment med deras mentala funktioner. Med den här tekniken så en av de mest prioriterade forskningsområdena handlade om att förändra människans uppfattningar, åsikter och rent allmänt beteenden. För att förstå någonting om hur politiker ställde sig till den här saken så ska jag citera en statlig utredning från 1972. Statsminister Palme tillsatte Alva Myrdal som ordförande för den statliga utredningen att välja framtid. Den framtid som valdes skulle inte någon människa acceptera. Från den här, från de ord som jag ska citera, så kan vi också mycket bättre förstå politikers taktiska spel där man gör mos utav mänskliga rättigheter och alla internationella konventioner
överhuvudtaget som Sverige har undertecknat som skydd för sina medborgare. Alva Myrdal skrev: forskningen inom området hjärnfunktion och beteende syftar i första hand till att klarlägga arten och graden av de förändringar som man kan åstadkomma med de olika metoderna. Diskussionen om olika metoder att påverka människor leder till frågan om individens möjlighet att skydda sig mot icke önskvärd påverkan och mot intrång i privatlivet. Otvivelaktigt är skyddet för individen mot ett missbruk av dessa och liknande metoder i dagens samhälle otillräckligt, skrev hon. Ja, att det var så, det berodde ju i själva verket på att staten önskade inte ge oss människan något skydd emot teknikens intrång i våra hjärnor. Det här är 40 år sedan. Man ställde sig på maktens sida istället för på människans. Och solidariserade sig med några mindre mäktiga grupper som till exempel militären, professorerna och forskarna. I synnerhet dessa tre grupper. Så alla de önskade utveckla det här emot människan och hela befolkningen. Vid den här tiden så utgav också den amerikanska professorn i astronomi, Carl Sagan, utgav sin bok Lustgårdens drakar. I den boken tog han upp den här tekniken och han skrev att de befolkningar som accepterar elektroder i sina hjärnor har förlorat alla chanser till frihet. Jag citerar från den. När det handlar om teknologiska mardrömmar är det viktigt att man inser möjligheterna att folk kan förstå dem och förhindra missbruk från regeringar. Den befolkning som tillåter myndigheterna att implantera elektroder i sina hjärnor har förlorat slaget om friheten. Ja, ett sätt att se i vart fall inledningen till den förlorade friheten är ju att förstå att inte en enda artikel har kommit ut i massmedia som har skapat någon debatt omkring den här tekniken och utvecklingen som en politisk faktor. Men det har funnits en tidning, en enda tidning i världen som har varit bättre än någon annan. De har utmanat den största makten på jorden i den här frågan och det är New York Times. Redan från inledningen refererade under 50-talet så tog de upp forskningsrapporter och refererade möjligheten att nu för första gången i mänsklighetens historia så kan vi neutralisera inte bara mentala sjukdomar utan även fysiska. Man hade en mängd artiklar om den utvecklingen under 50-talet, även 60-talet, men då började man se att tekniken var missbrukad. Och man refererade många ledande personligheters varningar om ett samhälle, om den sociala faran av ett samhälle under hjärnkontroll. Under 1970-talet hade den faran mycket långt. Och allt fler artiklar handlade om CIA:s
utveckling av hjärnsystem. 1977, enbart under den sommaren, publicerade New York Times 30 artiklar om CIA:s hjärnkontrollsystem. Det viktigaste som kom fram var att det hade inletts redan från slutet på 40-talet och att de hade byggt in en stat i staten med hjälp av den här tekniken. ...1967 hade New York Times sin första politiska ledare under den första av de tre följande under det nästa 10 år. Den här publicerades den 10 april 1967 under rubriken Push Button People, det vill säga tryckknappsmänniskor. Och man tog upp experimenten som man såg pågick och varnade för utvecklingen av den här tekniken, och man menade på att den måste komma upp till en mer allmän debatt och allas kännedom. Man nämnde också att förmodligen fanns det länder i världen där som hade redan planlagt om att kuva sina befolkningar med den här tekniken. Jag ska citera några ord ifrån den politiska ledaren. Det är tänkbarheten av motsvarande kontroll över människan som skapar betänkligheter. För några år sedan sa en forskare att experiment styrkte den obehagliga sanningen att rörelse, känsla och beteende kan kontrolleras, att människan blir till en robot. Det är verkligen en obehaglig sanning. Det är ganska troligt att vissa länder undersöker utsikten att använda dessa resurser till att kontrollera sina befolkningar. Bara tanken om den möjligheten är stötande och gör självfallet en bredare allmän debatt och större uppmärksamhet nödvändig. Ja visst, det var ju så det låg till. Både USA och Sverige var länder som hade långt framskriden planering om att kuva medborgarna, inordna medborgarna bakom deras kännedom, bortom deras kännedom i hjärnkontrollsystem. Vid den här tiden hade läkare under 2 årtionden begått sina övergrepp på patienter. Och den här tekniken har då hela tiden utvecklats bakom FOI, FOA heter de då. Och
Experimenten har under hela tiden varit mycket brutala. Man hade 1986 mars ett möte om den här saken på justitiedepartementet. Det var Sten Wickbom som då var justitieminister som hade bjudit in en mängd professorer och forskare till en sammankomst. Vid den konferensen så sa man bland annat att det här får inte komma ut. Och en annan professor, Bengt Pernow, nämnde att forskare från hela världen kommer till Sverige för att utföra sina experiment med människor som de inte har rätt att göra i sina egna länder. Därför att vi i Sverige har sämre skydd för våra mänskliga rättigheter än andra befolkningar. Och detta nämndes i klartext vid den här konferensen. Ja, vi tror i att vi i Sverige lever i den bästa av alla demokratier. Det är ungefär så som det brukar låta i massmedia. Men skrapar man bara lite grann på den ytan så upptäcker man någonting helt annat. För att komma tillbaka till New York Times så publicerade de sin andra politiska ledare 1970. Och det var den 19 september under rubriken Brainwave. Och den indikerade att framtidsvisionen som Orwell hade dragit upp, den var passerad. Nu fanns det något nytt som stod inför dörren. Något nytt och värre. Det vill säga att varje nyfött barn, dess första erfarenhet av livet, skulle vara att bli implanterad med en transmitter för att sedan under hela livstiden få känslor och förnuft styrt av statens superdatorer. Det är goda ord som kommer från New York Times. Nu, 35 år senare, så har vi all orsak att göra samma krav i Sverige. Vad har hänt under 60 års hjärnexperiment? Vilka läkare, professorer, vilka institutioner har varit delaktiga i det mest antidemokratiska projekt som någonsin existerat? Metoder har man lyckats att hålla detta bortom medias och allmänhetens kunskap. Vilka försvar har organiserats? Vilken roll har medicinföretagen? De är delaktiga. Vad säger regeringen? FOI:s superdator måste stängas av. Vi är alla på väg att bli till statens labbrottor och chipsmanipulerade beteendeskallar. Och det verifieras också av FOI själva. Ge en idé om Pentagons användande av hjärnkontrolltekniken. Ska jag citera något som, likt allt det övriga, ingen har någonsin hört talas om det. Trots att det borde stått på löpsedlarna
med den svartaste trycksvärta. Några få med insikt och mod har vågat avslöja det mest hemliga. Militärens användande av hjärnkontrolltekniken för massmord. Två brittiska vetenskapsmän, professor Malcolm Burner och doktor Gerald Smith, doktor Michael Stone, utgav 1970 boken The Data Bank Society, som är en stark protest över om den här utvecklingen och statens makt över våra hjärnor. Vid den tid höll USA sitt krig i Vietnam, och man hade avancerade sätt för att implantera människor. Med mikrochips i förmodligen både mediciner och alkohol kunde man efter ett par år skanna av en stor del utav Sydvietnams medel- och överklass. Superdatorerna kom därefter, kunde därefter analysera och utvärdera människor, se vad de tyckte och vad de gjorde, för att konstatera att det fanns 33 000 mycket betydelsefulla personer som var Vietcong-sympatisörer och som man planerade att avrätta. Man kunde naturligtvis avrätta dem via samma teknik som man hade konstaterat att de var deras sympatier låg. Genom hjärna datorsambandet kunde man ju förändra deras biologiska funktioner till den grad att de också dog. Skapade hjärtattacker, hjärnblödningar eller cancer eller vad man nu ville ha. Det följande citatet som jag ska ge från professor Malcolm Burner säger en hel del om den här saken. Hopplöst jäckade i sina försök att utveckla informationsintag har the US Command i Saigon hängivit sig till de mest avancerade resurser för ultrasofistikerad informationsbehandling. De har utvecklat vad som i själva verket är en datoriserad avrättningsmaskin. USA:s militärkommando i Saigon utökar nu möjligheterna med datoriserade utvärderingar av individer. Detta år, 1970, avses 33 000 vietnamesiska civila elimineras som har blivit uppspårade av datorn för att vara Vietcong-sympatisörer. Och även då säger det ju en hel del om möjligheten att kunna via hjärna-dator-sambandet manipulera människors biologiska funktioner, att de helt plötsligt avlider av den ena eller andra orsaken som inte kan skiljas från några normala orsaker. Precis samma resurser som fanns, som US Command i Saigon hade, finns i FOI:s superdatorsystem och används också för att hålla hemligheten med den här tekniken bortom massmedias och befolkningens kännedom. En svensk generaldirektör, Stina Wahlström, hon var generaldirektör för Datainspektionen, tog upp det här i deras årsbok 1989-90 och skrev att Sverige
inte kan räknas som en demokrati beroende på den här tekniken. Hon skrev om den som utnyttjandet av människor utan deras vetskap eller emot deras vilja. Det är ju givetvis jättestarka ord. Att vi inte skulle vara en demokrati här i Sverige. Och det är klart att ett sånt här projekt kan ju inte förekomma i en demokrati. Men i alla fall, en av de absolut bästa av alla protester emot den här utvecklingen från medlemmar av det nuvarande samhällets egna auktoriteter kom för några år sedan. Den 16 mars 2005 överlämnade EU-kommissionens etikråd med den svenska professorn Göran Hermerén dokumentet Ethical Aspects of ICT Implants in the Human Body till EU-kommissionen som en rekommendation om hur man måste se den här teknikens utveckling. Det är utan tvekan den största av alla utmaningar och den bästa av alla förklaringar och det största avslöjandet som har gjorts om den här tekniken. Deras 30-sidiga dokument förklarade att implantat injicerades i människor för forskning och social kontroll. ICT står för Information Communication Technology och inbegriper alltså allt mellan elektroder till biochips. De citaten som jag kommer göra ifrån deras deklaration, ja, de säger allt om hur den här tekniken numera används, inte bara i Sverige utan i hela Europa, inom EU. Man talar alltså om att man injicerar människor, de ovetande, med chips. Ja, det här är ju något ovetande, har ju pågått nu i 60 år. Men det är ändå gott att man nämner det. Jag citerar från deras dokument. Hjärna-datorinteraktion eller direkt hjärnkontroll utförs med kommunikationsteknologi vilken hämtar information från hjärnan och utvärderar den. Det finns också en inre teknologi med vilken information utifrån överförs för individuella tillämpningar. Man talade alltså inte om några speciella individer utan om oss alla. Man deklarerade att det här tillhörde en förvandling utav människan. Citat. Det nuvarande samhället konfronteras med förändringar som har att göra med det antropologiska väsen människans innersta natur utgör. Ja, återigen, det handlar inte om några få personer utan om en planering för hela befolkningen och för en förändring av våran innersta natur. Våran rätt att få tänka för oss själva. Man förklarade att utvecklingen var ett hot mot det demokratiska samhället. Och självklart är det det. Det kan inte finnas. Inte ens en Hitler skulle med sina gamla metoder skulle vara ett större hot mot dagens samhälle än den här teknikens intrång i våra hjärnor. Man skrev, i sin utvärdering gör EGE, alltså European Group of Ethics, den allmänna slutsatsen att icke-medicinska tillämpningar av implantat är ett potentiellt hot emot mänsklig värdighet och det demokratiska samhället. Användandet av fjärrkontroll för att överta människors vilja måste bli absolut förbjudet.
Ja, självklart. Det är ju inte mindre kritiskt att gå in i hjärnan och förändra människors tanke och vilja än att, som under Hitlers och Stalins tider, inordna människor bakom taggtråd för att neutralisera deras tankar och viljor. Det säger en hel del om våra politiska styrelseformer, självklart. Dessutom ska man vara medveten om att många av dem som sitter i riksdagen är också inlemmade i FOIs kontrollsystem. Självklart. Och blir en sorts marionetter för andras vilja. Nästa citat handlar om hälsan och vårt sociala liv som till stora delar har försämrats sedan den här tekniken fick genomslagskraft för ett par årtionden sedan. Nu menar en neuroprofessor vid Stockholm Brain Institute, Anders Lansner, att 30% av alla invånare inom EU lider av hjärnsjukdomar eller beteendestörningar. Och det ökar och det är direkt relaterat till den här tekniken. Vi alla måste ju konfronteras ju naturligtvis ofta med det, att vi finner ut, men varför? Hur kan det vara möjligt att människor är såna här? Vad gör de? Vad konstiga de har blivit? EU-gruppen med professor Göran Hermerén gav en förståelse till orsaken. Han skrev: det måste betonas att det finns inga pålitliga forskningsundersökningar gällande långtidsaspekter för hälsans relaterande till implantat i människans kropp. Den obegränsade friheten för vissa kan utgöra en fara för andras hälsa och säkerhet, som inom andra områden friheten att använda implantat i kroppar som frihetens princip kan kollidera med potentiellt negativa sociala effekter. Under rubriken mänskligt värde, integritet och mänskligt självbestämmande tog man upp ett antal frågor, inte för att man undrade över svaren på dem, utan för att de förmodligen var bäst att ställa som frågor. Hur gravt kan dessa implantat uppstå som ett hot emot mänskligt självbestämmande, i synnerhet när de finns implanterade i våra hjärnor? Hur allvarligt kan implantaten skapa oåterkalleliga följder i den mänskliga kroppen och i psyket? Hur influerar implantaten minnesfunktionerna? Upphör en mänsklig varelse att vara mänsklig ifall delar av hennes fysiska jag, i synnerhet hjärnan, är ersatt eller kompletterad av implantat? Hur långt kan implantaten ge en individ
eller en grupp speciella möjligheter vilka kan bli ett hot emot samhället. Hur långt ska det accepteras att människor kontrolleras med dessa tillämpningar av andra individer som utnyttjar denna potential? Ja, från det citatet där då EUs etikråd säger när dessa implantat finns i våra hjärnor. Ja, så kan vi förstå att den här tekniken är väldigt omfattande. Det har ju i själva verket aldrig någonsin under hela världshistorien funnits någonting mer totalitärt. Det har aldrig funnits något mer antidemokratiskt. En diktatur kan aldrig någonsin bli större än när medborgarnas hjärnor anknyts till datorkontroll. Här har staten blivit till en kannibal, en våldtäktsman som äter medborgarna, gör om oss till sina biologiskt manipulerbara komponenter. EU-kommissionen ställde sig inte bakom den här deras rekommendation om att man måste upphöra med den här teknikens intrång i människans hjärna, utan de accepterade att detta skulle fortsätta. Och självklart, den dag som den här tekniken eller den här teknopolitiska utvecklingen kommer upp till debatt i massmedia, så kommer det självklart ge allvarliga konsekvenser. EUs etikråd avslutade sitt dokument med uppmaningen om att den här utvecklingen måste komma upp till allmän kännedom. Man skrev: medlemsstaterna och deras nationella etiska råd har ett ansvar för att skapa förutsättning för utbildning och en konstruktiv, välinformerad debatt inom detta område. Ja, det är självklart bra att alla är med, men de nationella etiska råden har nu efter 5-6 år visat upp sin totala oförmåga att kunna få upp det här ämnet till allmän debatt. Inte ett enda ord har ännu kommit ut. Det här är ju dessutom självklart människans område. Det är vi alla som måste bidra till att det här kommer ut till massmedia. Det här är en mänsklighetens korsväg, kan vi kalla det för. Man kan säga att det har aldrig hänt någonting tidigare i mänsklighetens historia. Det här är första gången någonting händer. Det vill säga, tidigare har vi alltid varit våra egna biologiska skapelser. För vissa har vi varit indoktrinerade till att tro eller inte tro på olika saker, men vi har ändå alltid haft vår egen biologi, vår egen förmåga och mentala egenskaper. Det här är en fråga som då egentligen ingen känner till, som är utan tvekan den viktigaste som finns för mänskligheten. Och det var ju precis vad John Glenn sa i sitt tal 1997 när han lämnade senaten.
Här måste ju naturligtvis alla människor på något vis delta. Tidningarna har ju naturligtvis ett ansvar att ta upp den här frågan. Alla organisationer som företräder mänskliga villkor, Greenpeace, Attack, Amnesty, men också alla de politiska partier som ser människans väl framför statens makt, måste ju delta i att få upp den här saken till debatt. Och därmed självklart kommer också en förändring att ske. Mörka visioner som jag har givit med några ljusglimtar. Och säga, jag sa ju tidigare också att termen informationssamhället hade med den här tekniken att göra. Och han som myntade det begreppet informationssamhället, den japanska professorn Yonei Masuda, han skrev boken The Information Society, vilken publicerades 1980. Och i den så skrev han om den här tekniken. Det här är avslutningen nu. Ifall en statlig institution styr systemen kommer kränkningar av mänskliga rättigheter kunna uppstå värre än nationella diktaturer. Men ifall folket tar makten över resurserna, då kommer vi kunna leva friska, aktiva och skapandes upp till ett genomsnitt av 90 eller mer. Den har alltså lika många positiva tillämpningar som negativa. Tack.